tvångstankar och sånt där, det är jättelarvigt. Det var som om någonting skulle hända bara för att man, till exempel mitt glas inte står exakt liksom, ja inte där utan kanske så här, att, nej vänta, inte det står så, nej vänta, nej det är lite så, att, så, nu kan inget hända. Förlåt, jag såg inte. Jag ligger lågt ett tag. Det är också en grej med glaset. Att det måste stå riktigt. Så. Jag kommer ihåg den här målgesten när minns man den där. Det gjorde så där. Det, jag har ju också så här en gest som jag brukar göra när jag får in ett riktigt bra skämt. Så där. En skämtgest. Då blir jag helt vild så är jag piruett och fram till publiken och gör high five och av med tröjan. Och. Per har ju också en sån där gest, skämtgest. För att den har inte fått se för du är så brun och tråkig. Vad är du från? Du är från Halmstad. Uppvuxen. Var någonstans i Halmstad? Kärleken. Förlåt? Det heter... heter det Kärleken? Ja. Gud vad vackert, vad fint. Jag gick på Kärlekens skola faktiskt. Ja, Per är uppvuxen i Vidrigheten. Ni tennisspelare, ni byter ju alltid sida så där var 20:e minut. Ja. Som Zlatan när han läser Fantomen. Här kommer spelarna in på planen, hand i hand med knattar från Djurgårdens IF. Alla utom Robert som går med sin livskamrat Bo Göran. Och här kommer Robert, driver bollen utanför straffområdet. Och där faller han. Aj, han skadar ryggen. Eller knät. Eller är det fotleden? Ont har han i varje fall. Och nu är det heta känslor där nere. Det skulle vara intressant att se det där i repris. Ja, det är Per Andersson som går in onödigt hårt i den närkampen. Och frisparken är solklar. Nu ska vi se om det blir någon form av variant eller om Robert kommer att gå på kraft. Nej, han hoppar över bollen. Istället blir det Annika som... Nähä, hon hoppar också över bollen. Men den där varianten har de tagit från IFK Göteborg. Fast de hoppar ju inte över bollen utan andra paragrafen i skattebrottslagen. Passning från Annika. En fin djupledsboll som är lite för lång. Men nej, vilken tavla! 1-0 till lag Öst. Och Robert sliter av sig tröjan och visar att han slarvat rejält med försäsongsträningen. Men vad händer nu? Ja, det där är tråkigt att se. Man tycker gott att Annika kan bjuda till lite grann. Fotbollsgalan i år däremot var väldigt bra tycker jag. Var elegant, tjusigt. Herrarna, fotbollsherrarna hade smokingar på sig och tjejerna hade så här stiliga balklänningar, högklackade skor. Och sen när tjejerna fick priset var det så här... Så trippade de fram till mikrofonen så här. Ja, hej. Hej, hej. Ja, mitt namn är Ann-Sofie. Vi tackar, vi har fått det här pris. Tackar mamma som har lagt skor. Pumsen och klänningen till mig ikväll. Till pappa som trodde på mig. Stöttade mig när jag var 9-årig tjej. Börja med fotboll och nu står jag här som vacker, mogen kvinna och fått pris. Jag tror inte det är sant, jag ska inte så här och fnissa, jag trippar ut igen. Tack så mycket.